man blir brunare om det är högre UV-index. Alltså det tar ju mer. Att solen när UV-index är som högst, ja, det är en trend som blossat upp på nytt den här sommaren. I sociala medier har det publicerats hundratals klipp från hela världen om hur man gör för att bäst maximera sin bränna. UV-index visar hur starka solens strålar är och är tänkt att användas som en indikation på när man ska skydda sig. Men trenden uppmanar till det motsatta. 28-åriga My från Stockholm är en av dem som håller koll. Ja, men jag tycker ju om att vara brun. Jag är ju en sån person som tar brunt om sol om jag inte är brun. Så att, ja, det är absolut viktigt för mig. Sen har man ju lärt sig att solen tar även fast det är molnigt. Alltså att man ändå får färg. Men såklart alltså, när man steker extra när det är hög index och solen är framme. Experter de senaste månaderna har varnat för konsekvenserna med att sola mycket. Hudcancer kan till exempel debutera upp till 20 år senare. Alltså, jag är medveten om konsekvenserna, men jag reflekterar kanske inte jättemycket. Brukar du smörja in dig? Nej. Alltså, jag smörjer alltid mitt ansikte med 50. Så att, alltså, det är liksom gyllene regeln, alltid ansiktet. Men jag är faktiskt riktigt dålig på att smörja in min kropp. Det gör jag väldigt sällan.